Mä väljen sitä öde. Eller hustru. Rakkaus, joka ei kestänyt. Eller älskarinna. Jag är gift. Kan vi ses i hemlighet? Älskar du din hustru? Vi är gifta. Jag har lovat att älska henne. Man får dem. Du och jag. Vet hon något om oss? Och man kanske misstror. Jag vill skilja mig. Jag går inte med på det. Vakava leikki. Nyt Viasat-filmillä ja Viaplayssä.